Roligt att det är så många här och vad trevligt att vara här. Och jätteintressant att lyssna på dig, Karin. Och jag ska göra så att jag ska berätta kort om mitt uppdrag. Det är ett väldigt brett uppdrag. Jag ska också ta lite kring varför jag startade djurskyddspolisen i Stockholm. Och vi har chefen här och medarbetare är jätteglad för. Pernilla, toppen att ni kom hit. Jag tänker också ha siktet hörni framåt. För det är så här att vi måste behålla hoppet. Och vi måste hjälpas åt att inte bara sitta med vår kunskap utan vad gör vi med den. För det kan jag säga att det är någonting som jag ser som nationell samordnare mot våld i nära relationer. Att vi har mycket kunskap på sina håll, inte överallt i samhället, långt ifrån. Men vi har så svårt att nå hela vägen fram till de utsatta. Och ju mer skyddslös och utsatt man är, och där är ju små barn och djur verkligen ytterligheten, desto svårare att nå hela vägen fram. Och därför är ni som är här så viktiga. För att jag i mitt arbete har fokuserat väldigt mycket på alla de yrkesgrupper som har att jobba med de här svåra frågorna, våld i nära relation, och dit menar jag också att djur hör i vardagen. För det är någonting som vi hela tiden, jag möter i media och på andra håll, att människor tror att det finns enkla lösningar. Och det finns det inte. Men vi måste hjälpas åt att komma framåt så att vi når fram och får mer verkstad, om man får säga så. Ja, våld i nära relation, det är alltså all typer av våld mellan människor som har känslomässiga relation till varann. Partnervåld, våld mellan föräldrar och barn, även djur. Och det svåra med våld i nära relation, det är ju just det att det är ett allvarligt brott, det är våld. Och det är mot personer då, som har en känslomässig relation eller har haft till varann. Och nästan alltid står då den som är utsatt i beroendeställning. Och som gammal polischef kan jag säga också att jag är ju väldigt van att driva verksamhet. Och det är därför det är så viktigt. Det här, alla ni som arbetar med det här, att ni är så viktiga. För det är vad man gör som räknas. Och jag tror aldrig jag har varit på något område där jag har träffat på så mycket handlingsplaner och policies. Och ni vet, policies och handlingsplaner som inte leder till handling, det är snarare sämre än ingen policy alls. Och det är jätteviktigt därför att alltid tänka på det. Att vackra ord måste följas av konkret handling. Och att man sätter helt enkelt upp mål också, vad det är man menar ska göras och följer upp. För uppföljning är någonting som vi är jättedåliga på. Vi ser alltså inte vad var det som gjordes då. Men det är ändå så att vi här i Skandinavien, vi är med några undantag för isolerade urbefolkningar av olika slag, så har vi kommit väldigt mycket längre än övriga världen när det gäller just våld, allvarligt våld. Och det ser man, jag var i Mexiko för en vecka sedan och då hade vi WHO var tionde år, bara var tionde år så har man en världskonferens om våld. Och jag var där och pratade om våld i nära relationer och hur vi arbetar i Sverige. Och det är faktiskt så här att många länder har 50-60 gånger fler mord per capita på kvinnor än vad vi har. Och bara i de civiliserade delarna, om man får säga så, i USA, där vi har förhållandevis hög utbildning, så har man ändå 10 gånger mer mord. Och varför har vi mindre mord här då? Ja, vi har sedan lång tid, i min uppfattning, ett starkt jämställdhetsarbete. Vi har bedrivit det länge och det är en jätteviktig faktor. Att kvinnor har en stark ställning. Det är också så att vi har en stark demokrati och vi har heller inte väldigt stora välfärdsklyftor. Men tittar vi på kulturer där det är mycket våld överhuvudtaget så åtföljs det oftast av att kvinnor och flickor har en svag ställning utsatta för väldigt mycket våld. Och jag utan vetenskapliga belägg kan säga att jag tycker också att där kan man också se att man behandlar djur som om de saknade känslor. Och det är därför som Karin var inne på här som det är så viktigt. Att djuren, menar jag, har både ett värde att förtjäna respekt för sina känslor, för sin egen skull. Men det är också så att det är väldigt viktigt för mänsklighetens skull. För det hänger ihop. Och jag ser det, jag sätter både som polischef men också i den här rollen,
hur de grupper som annars också är svaga och svårt att försvara sig, små barn till exempel, de fångas inte upp. Det finns 50 kommuner i vårt land som inte har en enda anmälan om barnmisshandel. Och det betyder inte att man inte har någon barnmisshandel. Utan små barn, det fångas inte upp. Handikappade personer, och för att inte tala om handikappade barn, missbrukande kvinnor, äldre, huvudtaget sårbara grupper. Så att de här, det följer liksom statusen i samhället och hela vägen ner. Och därför så är just djur som blir plågade och illa behandlade en varningssignal som många fler i samhället måste reagera på. Innan jag blev jurist och polischef så jobbade jag 10 år som förskollärare och fritidsledare, bland annat på en gård som liknade en 4H-gård, men det var mer djur, men det var en kommunal verksamhet. Och så mycket erfarenheter som jag vill påstå att jag ändå har där ifrån just vilken allvarlig signal det är när barn plågar djur. Alltså det är en allvarlig signal om empatistörning och som måste fångas upp och den kunskapen måste spridas. Det är också det motsatta, hörni, att lära barn hantera djur. Det är ju precis det som Karin var inne på, som lockar fram empati, känsla, ansvar och sånt som man har nytta av i relationer med människor. Det är också så här att vi ser bara toppen på isberget när det gäller våld i familjen. De allra flesta anmäls aldrig, vi får inte reda på det. Och jag kommer när jag lämnar mina förslag i vår att föreslå att våld i nära relationer ska bli en folkhälsofråga. Det är en av många förslag jag kommer lämna. Och med folkhälsofråga så vill jag att alla i samhället ska förstå att de i någon mening ska ha ögonen öppna för att fånga upp utsatta människor som är utsatta för våld. För ju tidigare vi kommer in, ju lättare är det att styra saker rätt och erbjuda hjälp. Och mer att ha de här glasögonen på sig. Och där är alla ni som arbetar ute på gårdar som veterinärer eller i lantbruk eller skog eller vad det nu kan vara. Jag misstänker att de flesta av er här jobbar med djur, eller hur? Ja, ni är en jätteviktig grupp. Jag har tittat på utsatta kvinnor, det man vet lite när det gäller polisanmälningar och hur det ser ut ute på landsbygden. Och precis som man kan befara, vi har ett forskningsområde som pågår i Linköping. En forskare som tittar på det. Så tyder mycket på att kvinnor på landsbygden är mycket mer utsatta. Och oftast för grövre våld. Och det är så att där har man inte nära till kvinnojour eller stöd och hjälp. Och man är många gånger isolerade. Det finns också en rapport som kom i våras från en forskare som visade just hade tittat på 2 utländska grupper kvinnor som kom till Sverige och gifte sig med svenska män. Och de var flera gånger mer utsatta för våld och väldigt isolerade. Och det kan man själv förstå. Om man hamnar isolerat, inte kan svenska och så blir utsatt för våld. Vad fruktansvärt svårt det måste vara. Och då tänker jag som är uppväxt på landet att när veterinären kom till oss, det var någonting med djuren. Man kunde dröja länge innan man hade besök av någon. Men veterinären kom ju ändå när man hade djur. Och om ni som jobbar det eller jobbar med andra saker så att ni kommer i kontakt med människor på landsbygden. Jag vill verkligen vädja till er att ha de där glasögon på er. Känner ni oro? Ni ser här plågar man djur eller vanskötta djur. Ni känner i magtrakten kanske när ni ser barnen eller någon kvinna. Så någonting som gör er oroliga att här finns barn eller andra anhöriga som inte har det bra. Så är det så i socialtjänstlagen idag att ni behöver inte ha några som helst bevis. Det står till och med att ni bör. Så dels alla yrkesgrupper ni vet och yrkesområden som har med barn och ungdomar att göra. Att där ska man anmäla så fort man känner oro. Det är tvingande i lag. Och sen står det när det gäller alla andra. Och dit hör ni att man bör anmäla till socialnämnden, och det betyder socialtjänsten, om man känner oro för att det kan finnas några barn som far illa. Och det här gäller givetvis även kvinnor. Och det kan ni göra. Och jag skulle verkligen vilja vädja till er att göra det och använda er och tänka på det.
Och också kanske att, tänker jag, när vi får en folkhälsoråd, då ökar medvetenheten. Och det är just precis som Karin sa, att vi har ett mycket dåligt förebyggande arbete i Sverige. Jag blir väldigt häpen. Alltså vi agerar i bästa fall när katastrofen är ett faktum. Och nu pratar jag om människor. Men allt jag säger om människor, då tänker ni att djuren är, när de finns, och det finns de ofta, så är de en ännu svagare, mer utsatt länk. Jag tittar väldigt mycket på hur vi ska fånga upp problem tidigt, erbjuda hjälp och stöd. Och här finns ganska många sätt som man kan göra. Och inte minst när det gäller webbaserade saker. När jag startade Djurskyddspolisen så var just två syften med det. Det ena var att samla djurskyddsärendena och kunna samarbeta bättre med länsstyrelsen bland annat för att hitta förebyggande saker, men också öka uppmärksamheten och få en skickligare handläggning på inte minst de juridiska ärendena. Jag såg att det var så fasligt få ärenden som gick till åtal och blev fällande domar, och precis så ser det fortfarande ut. Men jag vill påstå ändå att medvetenheten har ökat, och vi har fått ärenden med fängelsedomar, det är jätteviktigt. Vi har fått media att skriva mer om det. Vi har ärenden där människor reagerar på att djur plågas och där man kan se att även familjemedlemmar far illa när man kommer dit. Men naturligtvis så händer det som alltid händer, tycker jag, när man tar djur på allvar. Att jag blir förlöjligad, och det räknar jag med. Och det var Leif G.W. Persson. Det var en hel sida Expressen. Ja. Och det var de här klassiska, ni vet, manschauvinistiska tongångarna som handlar om att förminska och förlöjliga det. Och det var helt plötsligt så var jag inte polis, länspolismästaren längre, utan jag tilltalades fru Götblad. Ja. Jag tror inte jag skulle sagt om det var en man, herr Götblad. Nej. Och alla sådana här förlöjligade saker och påståenden om att rädda en hamster vägde tyngre för mig än att utreda mord. Ja. Och men alla människor förstår ju att så är det naturligtvis inte. Men de här sakerna ska man ändå ha en förberedelse på. Och jag vill verkligen säga att det var den enda. Jag har aldrig fått så mycket kredit från så mycket människor i alla poster i samhället för det arbete som Djurskyddspolisen gör och hur viktigt man tycker det är. Men det är så att det är svårt, och det är svårt att prioritera och värna om sådana grupper i samhället som inte har några egna röster. Det vet vi. Och därför har vi andra en sån viktig uppgift. Vi vet också att särskilt utsatta är när vi tittar på gärningsmännen. Det finns kvinnor också, det vet vi. Men i de flesta, alltså det är kraftig övervikt på män. Det är låg utbildning, isolering, socioekonomiskt utsatta personer. Vi vet också när det gäller de riktigt grova brotten att det är oerhört vanligt att mannen har en psykisk störning, psykisk sjukdom. Så det här hänger ihop. Och det ser vi ju även med vanvård av djur. Men tänk på detta, ni kan alltid ringa till socialnämnden och göra en orosanmälan. Det har kommit en ny brottskod nu, och det är glädjande, som har börjat inom polisen, som har börjat gälla för i år. Så att vi kan särskilja då brott mot djur och följa den utvecklingen. Och den ska även Brå ha och redovisa, och den finns på Rikspolisstyrelsen. Så då kan man se djurplågeri och andra djurskyddsärenden. Och det är viktigt att följa den. Så att vi ser hur utvecklingen är. För det är så här att, precis som Karin var inne på, att brottet djurplågeri, det konsumeras, alltså man har som uppgift som åklagare och polis att om inte brottet leder till längre straff, då ska man inte utreda det vidare utan lämna det åt sidan. Och då förstår ni att i de här fallen då så åker djurplågeribrotten bort. Och det är jätteolyckligt, tycker jag, precis av det skälet som du sa, Pernilla, att det blir en utmärkt stödbevisning också när det gäller våldet mot kvinnan, som det ofta är, eller mot barnet. För vi har också många ärenden som ogillas när det gäller just kvinnomisshandel och barnmisshandel. Och då skulle man nog haft med det där brottet mot djuren också. Men idag så tar man bort det av att man har sån enorm mängd med ärenden så alla åklagare har som uppgift att bort med allt som inte leder till högre straff. Ja.
Veterinärer är en grupp som jag nämnde, lärare, sjukhus, akutmottagningen. Man har ingen utbildning, förstår ni. Inte ens socionomer får någon utbildning att upptäcka våld i nära relationer. Polisen har det, en bra utbildning, en lång utbildning. Men vi måste ju såklart hjälpas åt och fånga upp alla de här familjerna som har våld i familjen. Och till akuten kommer alla, det vet vi. Så jag kommer att föreslå många områden för att få maskerna mindre. Jag skulle också vilja uppmana er att när ni är bekymrade, ring till er polismyndighet. Fråga vem som handlägger djurskyddsärenden. Ring till socialnämnden. Fråga vem som handlägger våld i nära relationer. Barnmisshandel eller kvinnomisshandel. Och prata med dem. Där det finns kvinnojourer, och det är på de flesta ställen, ring dit och prata så att man försöker att man hjälper varandra och hitta vägar framåt. För det går inte, tycker jag, att överdriva betydelsen av detta. Och just tänker jag på barn som plågar djur. Jag tänkte på ett av det här väldigt allvarliga fallet som du tog upp, Karin. Där vet vi att pappan i familjen mycket, mycket grov brottsling. Och precis så där är det också. Om det är föräldrar som slår varandra, då är det allra troligast att också barnen blir slagna. Så våld mellan vuxna, väldigt allvarlig indikation. Hota och skada husdjur. Jag ser så många kvinnor som har berättat det för mig. Och lika så barn som berättar, flickor, att de blir skrämda. Skrämda att vara tyst, annars så dödar jag ditt marsvin eller din hund. När jag satte igång djurskyddspolisen, då hade vi, det var när jag fick se att det var enbart 6 åtal i hela Stockholms län. Det var ju förskräckande. Och vi måste allihopa hjälpas åt. Det räcker inte att bara polisen gör det eller forskare, utan alla ni som arbetar med de här frågorna, att vi alla hjälps åt och pekar på hur viktig den här frågan är och att den hänger ihop med människor. Jag blev glad när jag läste ändå om på Gotland att en rektor hade blivit så upprörd. Det stod i tidningen också, i Gotlands tidningen, för veckor sedan, för några pojkar hade svingat en katt så här i svansen. Hon hade blivit så upprörd så hon kallade till ett föräldramöte. Och ett möte med dels alla föräldrar, men också med de som hade varit inblandade. Tycker jag var utmärkt agerande. Och ägaren och katten var på bild i tidningen också. Katten kunde ju inte säga så mycket, men ägaren sa att katten mådde bra i alla fall. Men då fick alla läsa det här. Och jag vill, tänk på det, hörni. Det här med medierna, det är en väldig makt. Man når ut till väldigt många. Och tänk också på det jag sa, att jag har aldrig känt så stöd från medborgarna som när det gäller att faktiskt bry sig om att även djur har känslor. Nästan alla människor i samhället bryr sig om det. Och vi som har speciella yrken som kommer i kontakt med det, vi har ett särskilt ansvar att lyfta den frågan då. Och då ska vi hjälpa varandra med det. Tack ska ni ha.